Aktörerna på den sviktande sydkoreanska bilmarknaden har börjat ta till allt mer desperata åtgärder för att marknadsföra sig. Hyundai har till exempel speciella banor för fäder och döttrar. Och BMW satsar på att låta sina barn, eller olika barn, prova på sin förartalang ute i verkligheten redan innan de har tillstånd för körkort. Och i augusti så sjönk bilförsäljningen i Sydkorea med 10 jämfört med året innan.